Hej på er, välkomna till dagens vlogg. Idag så är det den 20 september. Klockan är 7:53. Och det är en onsdag. Jag känner att jag gör roligare saker på vardagar än på helger. Och på helger jobbar jag så mycket. Och knappt inte vlogga, så jag passar på att vlogga idag också. Klockan är 7:53. Och jag har snusat så mycket idag. Egentligen skulle jag sminkat mig idag innan skolan. Jag brukar inte ha smink i skolan längre. Men efter skolan ska jag på fotografering. Jag kan berätta mer om den senare. Och då vill jag vara sminkad. Och jag har liksom ingen lång rast eller så. Och det passar bara bäst att sminka mig på morgonen. Men då, alltså jag är så långsamt på att sminka mig. Det tar typ 1,5 timme, så var jag tvungen att upp klockan 6:20 och sminka mig. Men jag somnade liksom klockan 2 igår. Och jag bara ligger typ och tänker hela nätterna. Och inte så här övertänker mina problem. Utan jag typ tänker verkligen så här. Men vad ska jag säga i den här bloggen till er? Så här tänkte jag ut. Och vad ska jag säga i den här videon? Och det är sånt som planerar mitt liv. Jag äter frukost ifall jag inte fattar det. 2 mackor, lite flingor och vindruvor. Dock inte hela paketet, men lite vindruvor. Jag bara ligger och tänker i typ 3 timmar. Och jag försökte såhär tänka vitt. Ni kommer förklara, fatta tänka vitt. Så när ni ser min 50 sanning om mig, jag förklarar det lite. Men det är i alla fall sättet jag gör för att försöka tänka så mycket. Men det funkar inte heller. Jag var så trött, jag kunde verkligen inte somna. Jag vet inte. Men så att, alltså jag kan inte sova 4 timmar. Så jag bara skiter i sminket. För att först när jag skulle till skolan. Jag började på 30, alltså om 30 minuter. Och sen så ska jag där en lektion. Sen ska jag åka till tandläkaren och hämta mina bettskenor. Och då missar jag ganska stor del av min idrottslektion. Och sen är det lunch och det är fiskbuffé idag. Så det är inte palltimmen, 20 minuter som är kvar med idrottslektion. Plus lunchen, då åker jag hem istället, äter lunch hemma. Och sminkar mig här. Åker tillbaka till skolan, går till skolan. Och så åker jag direkt från skolan till stan och möter upp Hedda på tåget eller whatever. Och sen ska vi på fotografering med Jepp, så det är ett jobbapp som jag pratade om att man kan få så enkla jobb som festhjälp eller gå ut med hund eller barnvakt. Vi kan använda min kod som står här så får ni alltså såhär välkomstgrej. Men jag anmäler er. Jättebra app, alltså Jepp finns på App Store och grejer. I alla fall, jag har kommit på så pass hög level så vi har blivit inbjudna till deras kontor idag. För att testa en ny variant av deras app. Och för att typ bli fotograferad av en proffsfotograf. Så att, askul. Jag liksom träffade Hedda och träffade Conjecture och se hur du fick det där liksom. Och efter det ska jag hem och träna. Jag har blivit jättemotiverad och vill verkligen så här få bra kondition och bli fit typ. Jag hade värsta outfiten planerad med den här tröjan, en sån här mocka kjol och sen tights och uggs liksom. Men tightsen är typ så mörka, alltså jag vet inte. Det såg inte fint, det såg bara så omoget ut typ. Så jag bytte till svarta jeans. Den här tröjan är så fin i ryggen och så har jag liksom jättekort bra lätt vanelli under. Det dåliga är bara att den här liksom är lite kroppad, att jag ville verkligen ha en kjol, men det var verkligen inte fint i tightsen. Så jag måste kolla om jag hittade det där. Men sådana svarta tights fast ljusare eller jag vet inte, bara någonting för att jag ville ha kjol, men det var verkligen inte fint. Så var det 9:15, jag var till skolan, jag hade marknadsföringslektion i bara typ, mycket blev det, 35-40 minuter. Så jag liksom tvungen att gå liksom 35 minuter tidigare och jag skrev en tandläkare. Jag hade ett dåligt samvete, vi gick ju tidigare från marknadsföringslektionen i måndags också för att gå till tandläkare. Så jag missade liksom 2,5 marknadsföringslektioner, så det är jättebra. Stackars min lärare liksom. Så nu såg inte min tandläkare och ni vet ju att min tandläkare vill inte med på vloggen. Så att medan jag går in kommer ni få se ett klipp från i helgen. För att i helgen på fredag så var jag hemma hos Sissi med massa andra kompisar och hängde lite. Och då, jag får inte vlogga hemma hos Sissi länge. Av massa olika skäl, så jag har inte pallat fram nu. Men jag har tabbat mig lite så nu får jag inte vlogga där. I alla fall. Så att Nisse ville verkligen vara med i vloggen, så vi gick ut och så gjorde vi ett vloggklipp utanför hennes lägenhet då. Och det ska ni få se nu, men jag ska ändå gå in och inte få vlogga liksom, så att hörs vi sen och berättar lite mer om bästsken och vad jag fick höra och hur det var då istället. Här kommer helgens
Helgens hälsning. Tja, vloggen. Det är så att vi är hos Sissi nu. Vi har vloggförbud där inne, så vi tänker att vi drar ut till trapphuset såklart. För jag älskar mina fans liksom. Tyvärr har jag inte fått någon fanpage som jag bad om sist. Så jag, alla som gillar videon ska även... De måste ut oss. Alla de här som gillar videon gör en fan. Nils och Bella, Specibella. Specibella. Och Nils Mörtberg. Mörtberg. Eller säger man inte så? Jo. Henning också. Nils Henning Mörtberg och Specibella. Och Specibella och Mario. Okej, hej då. Vi ses kanske på någon annan sistidsfest. Klockan är 10:15. Jag har precis med klart mig och även kom hem från tandläkaren idag. Och här är mina nya bettskenor. Det är... Den här ska vara uppe och den här nere. Och så är det liksom mina händer. Jag har lite fodral till det. Ja, jag har på mig dem nu från att jag har gått ifrån tandläkaren till snö. Och liksom, i början trodde det ganska ont och spände som fan. Jag trodde bara att de skulle sitta ganska löst. Men de skulle bli jättetajt typ. Men sen efter ett tag så... Vänjer man sig, det är bara att jag, alltså, nu har jag ju inte haft handslag eller bettskenor i 2 nätter. Och då har liksom tänderna flyttat på sig lite. Så att, därför spänner jag lite, men om man har de här varje natt så borde det inte spänna. Men, ja. Så jag lägger dem här inne i det lilla skåpet. Här får de ha plats. Och ligga här. Har någon tips på namn man kan döpa dem till eller? Om någon dum anledning ska jag fan att locka lite hår. Jag vet inte. Jag måste verkligen orka. Väldigt snart. Så jag har gjort min lunch. Tonfiskpasta. Det är verkligen min specialitet. Med lite kidneybönor. Och sen la jag det liksom i en... Gud. I en burk. Så jag kan äta det i bilen. Ifall det var lite bråttom. Vilket jag garanterat kan få. Vi måste åka om 5 minuter. Men jag tänkte att jag ska borsta ut lockarna. Alltså mitt hår håller verkligen inte lockar bra. Utan jag måste absolut, jag får absolut inte borsta ut dem. Och sen ska jag liksom ha ett paket hårschampo. Eller vad är det? Hårspray. Och ändå håller det typ knappt. Men jag tänkte, eller jag ska borsta ut dem. Jag ska i alla fall fixa det. För nu har jag inte lockat noggrant allt. Alltså verkligen inte. Och det, ja. Så inte folk skulle liksom tro att de här lockarna är seriösa. För att det är verkligen något jag bara har gjort på 10 minuter. Jag sitter i bilen nu. Lunch. Och så har vi här bak en liten energy drink. Nu måste vi verkligen åka. Alltså. Ingen släp i vägen. Alltså, kolla, det släpet där. Så antingen där och så har vi liksom pappas moppe. Eller pappas moppe. Och här har vi några inneboende i sin bil. Och bland annat liksom gäster med så det är alltid så här backa ut i en labyrint typ. En gång kör jag faktiskt in i mammas kompis bil och så här. Dock så är det så här family friends som jag känner hela livet och som är så här, inte en extra pappa men liksom alltså jag känner jag ganska väl. Typ bara förlåt. Han bara, det är så okej för han så här. Jag vet inte vilket land han kommer från. Ja, fan. Nu måste jag åka. Nu är det svenska 2. Matilda, yes. Så jag har precis slutat. Jag skulle vara stressad nu efter att jag slutat till tåget. Hade jag helt rätt om de så bra att berätta vad jag ska göra. Alltså nu ska jag åka tåg till stan. Det var så bra att jag hemma berättade för vad jag ska göra i stan. För det kommer jag absolut inte göra det. Herregud, jag hade ens engelska läsförståelse. Och när man blev klar att man går upp att göra det så. Men jag har hjälpt dem på tåget nu. Eller med tunnelbanan är det. Då sträckte jag liksom igenom jag läsförståelse. För att, alltså, det finns en tågstation precis här i skolan. Men jag står tunnelbana, inte pendeltåg. Och då måste jag åka bil typ såhär. Jag vet inte, 6 minuter. Hitta parkering och gå tunnelbanan. Och att jag... Ja, jag vet inte, det tar ju en stund liksom. Så att jag bara, här skulle jag gå typ 10 i.
stan någonting. Men jag gör det här 16.05 och tar 20 minuter in till stan. Då hade jag en till klockan 4 och då tog jag upp innan klockan 5 istället. Och vad skulle jag säga? Ja just det, så jag ville gå 10 i för att verkligen hinna med mitt tåg. Så jag stressade igenom hela provet bara för att vara klar då. Och när jag blev klar typ såhär 48 så stod jag med väska och så började gå och hon bara oh wait, så här, we're gonna mark the test in 7 minutes. Så fick jag vänta kvar 7 minutes. Och när det var 7 minutes då var det 2 minuter kvar på lektionen typ. Så att jag hann inte ens mark the test. Jag väntade i 7 minuter och sen 6 minuterna för ingenting. Så nu kommer jag skitbråttom på min tåg. Kanske antagligen på att ta det senare tåget eller tunnelbanan. Bara för att jag väntade 7 minuter på någonting som inte ens hände. Så då är jag lite irriterad nu men det ska bli kul. Åh, vad är klockan alltså? Klockan är 07. Jag kommer vara där 12 över. Hittar jag parkering fort och springer in jag. Antagligen kommer jag inte parkera in längst bort. Men åh, jävla fan. Kan jag marka det testet? Det var viktigt. Men det var, jag vet ju inte om att jag är jätteorolig på lärstålet. Och vi hann inte ens marka testet. Så att nu är jag bara sen i onödan. Jag hann inte med tåget. För vi skulle marka test och så gjorde vi inte ens det. Det blev så jävligt. Efter många om... Här är hiss! Ja, nu är vi här på Regeringsgatan 65. Europahuset. Hedda har mött upp. Hej! Och nu ska vi gå ett köpstrum med allt. Är du säkert? Jag är skittaggad. Vi ska bara hålla på i 40 minuter. Ja, men vi är typ 40 minuter senare. Hej! Där är det någon folk med min lappa. Gå ut, gå ut! Hur är det? Nej, men det här är fel. Vadå satt för att... Men klingar man på, vi gissar. Yes, we're open. Det står i rullhuset, vi måste ha hissen på plan 3, välkomna. Vad är det på plan 3? Är det gissar? Ja. Ja, hej! Vad bra, tycker jag det här. Typ, ish. Vad ska jag göra? Ish. Ish. Fotomodell, ish. Så, vi provar. Ja, men precis. Ja, men det är så bra. Det är okej. 40 minuter senare är vi typ klara. Så nu lämnar vi Europahuset och Jeffster. Men det visar sig om min kanal hette. Så vi kan gå av med video. Jag pratar om Jeffster och allt. Och så har vi fått den här snygga t-shirts. Så att ni måste använda. Om ni har lagt ner appen Jeffster och vill få lite jobb liksom. Finns hela Sverige. Använd koden. 8980. Hedda, slå upp siffror här. 7 9 9. Jag skriver den här. Det måste ni göra. Jag har Hedda tävlar om vem. Nej, jag har Hedda tävlar om vem som kan. Här ska vi upp. Jag tror det. Åh, jag är så himla törstig. Jag har Hedda tävlar om vem som kan få mest poäng. Det får man få poäng när folk använder deras kod. Så använder min kod. Är ni snälla? Vill du säga en grej? Nej. Vill du säga vem det minst? Det är så att klippa bort. I alla fall sänka ljud. Man måste faktiskt fokusera när man ska höra vad du säger. Oh, tyckte du det om hela mötet? Jag tyckte det var jättekul. Alltså positiv inställning, älskar. Och deras nya app, om vi får säga det. Det här med att det inte bara är familjejobb vi kommer på, utan det är företag. Ja, det är ju så kul. Så ni måste lämna i appen. Använd min kod. Det är bra. Min kod. Men ja, det var där jag tog lite bilder. Då kan man liksom ladda ner appen via våra koder och liksom få jobb på IK och sånt. Men det är inte riktigt klart än. Nej, men snart. Och det kommer vara sjukt nära, så ni måste use your code. Hedda fick också en tröja, men hon tog också. Så kan vi säga att ni får gärna mejla om det är något speciellt jobb ni skulle vilja jobba på. Till exempel TV4, en frisörsalong, något företag. Då kan ni alltså mejla dem så försöker de få kontakt med det företaget. Så den jobbmöjligheten finns. Mm, de är väldigt såhär, vill liksom att man ska lyckas. Alltså de är väldigt hjälpsamma. Inget mål är för lite liksom. Men jag tog lite bilder, fick lite info, vi såg på den här kast, fick lite biblätter. Very nice. Nu är vi på AB och här för
förra sommaren hände det något skumt, om man säger så. Vi köpte ju våran tvål och vårt diskmedel för att lägga skum i fontänen vid Drottninggatan. Ni Drottninggatan var det väl inte? Det var en stickväg in från Gottröda Drottninggatan. Du får börja säga stickväg ofta, det är två gånger bara på senaste timmen. Vad heter det då? Vad heter den? Om det är en stor gata? Avskildväg, liksom avvägning. Det är en liten stickväg. Och så har det på mötet att hon bara, ja men jag ser stickvägar på Adelsö, då kan man lägga med lappar där. Och är du sugen på en Zingo Pepsi? Nej. Alltså varför jag stannade upp så var för att jag trodde att jag skulle nysa. Vad ser du mina ögon? För det är såhär vattnigt. Men jag näsa nu så blir det bara jättekonstigt. Fan om inte ni har sällan ser såna här heller. Jag hittar inget jag vill ha. Pink Great Kyle. Samma. De sa till Hedda, de bara 7 kronor, 7 crowns, men du är sämre på engelska än svenska, så varför skulle du fatta 7 crowns? Förstår du vad han sa när han sa 7 crowns? Men nej, inte alls. Vad betyder det? 7 kronor. Aha. Alltså 7 kronor som kungar har på huvudet. Det här är det värsta. Och ändå är hon äldre, men nu ska vi rätta av en cowboyhatt. Var inte gott? Ja, det brukar inte vara så gott. Jag ska på en cowboyfest och jag vågar inte beställa online för jag har så stort huvud. Ursäkta, har ni cowboyhattar? Ja, jag träffar ner. Ja, tack. Mr. Bombastic. Ja, det passar i alla fall. Men det är så jävla stort huvud. Ska du ha en vit då? Ska du inte ha en cowboy? Nej, jag ska ha en vit. Jag har vita byxor som matchar liksom. Jag har hittat en bra här. Den känns nice, men kanske inte avfärgat 200 spänn på det, så jag köper den bara 2 veckor innan, så har jag på ett köp liksom. Så lämnar jag tillbaka sen. Du kan ha en sån på din 18-årsfest, kan du fylla här uppe med dricka, så kan du gå runt och bara cerveza på den. Ser du redan nu att jag typ inte har några ögonbryn? Och jag ska ha dricka på också, då kommer jag bara tja. Så avstånd så bara. Och så kommer man så tung så kommer det vicka bak och så kommer det liksom nackspärr. Med tanke på hur jag brukar bete mig så kommer nog den va? Nu är vi tillbaka. Gud, vad mer jag skulle berätta, jag vet inte vad det var. Men ja, nu ska vi på pentorp. Just det. Jag och Hedda missade vårt pentorp precis. Så skulle vänta en kvart på nästa. Och då det är stopp i trafiken i alla fall, så jag missade våra tåg precis. Hedda, om jag höll med vårt tåg, då hade vi inte behövt det. Då hade det inte varit stul då. Det var bara hemma. Ja, så vi missade vårt tåg precis förut. Och då skulle vi vänta en kvart perrongen. Och precis när jag liksom vände mig och får säga, ah, när kommer tåget egentligen? Då ser vi att det står där, det nya tåget alltså. Och att det går nu, så vi bara springer. Då har vi liksom missat att tåget kom in på perrongen. Och vi har fått det när man är ute. Jag fattar om vi hade hunnit mer andra på den där tåget. Ja, det var precis det jag sa. Det skulle egentligen hunnit med i tåg, men det blev lite annat. Ska jag säga vad som har hänt eller inte? Jag vet inte, det känns som att han kommer bli arg på mig. Nej, men kör på. Okej. Vad ska de bli arga för? Jag vet inte. Alltså vi såg Amir på perrongen, eller uppe vid tåget. Och det är Filip, typ såhär, favorit youtuber, så han typ dyrkar mig. Så jag bara, fan vad kul, jag gör en video här till vloggen. Och så sa han nej, så att på grund av det mixade vi tåget så sitter vi fast i tågstör. På grund av det här, så jag känner mig lite skuld mot Hedda. Ja, men nu är det bara helt. Men gud, vänta, jag tror att det där är min kompis. Nej, det är inte. Oj. Vad står du på det här tåget? Kungsängen. Ja, men där går an. Alltså nu ska vi ta tillbaka till TST, så ska därifrån titta på den barnen. Men han säger att det är totalstopp, när börjar det rulla igen va? Eller vad är det som... Om lång tid, det lär ju vara någon på spåret eller något. Ja, men det här, om någon minut kommer det här gå tillbaka till centralen, där tunnelbanan går ifrån, och tar på tunnelbanan sen. Åh, vad är jag hungrig. Nej, jag är jättehungrig. Det är så coolt, så jag har på kött och kött spagetti. Jag ska egentligen laga middag idag hemma, men jag är lite
lite sen helst, det blir lite sen middag. Ja, jag börjar hemma om han ska ringa din mamma. Det här tåget kommer att vända tillbaka mot Kungsängen. Ingen tågtrafik förbi Älvsjö för närvarande på grund av olycka. Okej, vi ska ta 04 tåget nu. 49 står det som tunnelbanan. Jesper har taggat dig bort och följer dig. Jepster alltså, inte Jesper. Jag tror det är Jepster. Jepper. Nej, usch vad ångest. Och så gör allt vi kan för att hjälpa nya användare. Värva nya användare. Om vi har XP. Ja, du hittar din kod i din profil. Ah, det är ring! Hur hittar de ens oss? Ja just det, eller jag vet väl. Så nu har vi satt ut det här daget på vägmobilen. Och så det tog en timme extra att åka hem från stan. Det brukar ta 20 minuter, typ 17 timmar med tåg. Nu tog det en timme och 17 minuter. Det här är varför jag inte går på en skola i stan. Alltså jag hade gärna gått på Jensens södra, men jag pallar inte åka tåg eller tunnelbanan eller fan där. Alltså på en gång det blir lite kallt så fuck. Jag ställer upp totalt. Så jag är glad att bo en kvart upp i min lilla moppebil. Jag vet inte vad jag ska göra, klockan är 20:19 nu. Och jag vill egentligen gå på ett gympapass på Friskis klockan 20, men jag kommer inte hinna det. Så jag funderar på om jag kör till backen, det var det bara i backen utöver mig. Jag vet inte, det är så kallt. Och jag kommer liksom träna imorgon och hela helgen, på helgen är SM. Jag vet inte. Jag tror jag kör till backen, så får jag bara. Men så, alltså, en halvtimme är bättre än ingenting, sen jag. Ja, oh, jag vet inte. Idag är det onsdag. Imorgon torsdag kommer. Nej men gud. Min tandställnings Q&A så kommer upp ikväll imorgon, och den har inte så jag filmat. Jag tänkte att jag skulle komma hem tidigare från stan. Fan, det kommer vara skitmörkt att filma. Jag har inga stödlampor. Jag kan inte gå hem till fil, för min bil är inte så laddad. Jag kanske ska ta moppe. Åh, vad fan ska jag göra nu? När börjar jag imorgon? Alltså jag kan filma för skolan, då kommer jag alldeles ofräsch. Jag ska sminka mig imorgon. Åh gud, jag tror en groda. Det är bara ett panik. Jag bara, jävlar vilken stor groda. Men fan. Ja, då vet ni. Imorgon tog så kommer tandställnings Q&A upp. Och den här videon kommer upp på fredag tror jag. Som jag vet när jag får videon igår var lite sen. För den är inte ens filmad än. Åh, oh, fucking hell. Och sen på fredag, idag hörni, så var det en tjej som heter Emmy som snappade mig som bara hej, vill göra en collab med mig? Att jag bloggar någon gång och sen så, alltså typ att man, inte att man träffas, utan att man gör en video, alltså själva, och hon så bara ger mig typ en shoutout i videon basically. Så på fredag ska jag vlogga som en collab med Emmy liksom. Jag vet inte vem det är, hon hittar på mig via, alltså min YouTube-kanal. Och så snappar hon mig. Om någon annan vill göra en collab med mig så bara snappar jag bara alltid klar. I alla fall, då får jag ska också vlogga, men den videon kommer inte upp på söndag liksom med Emmy. Hade det varit en vanlig vlogg han kommer på lördag, men den blir det söndag. Och i helgen kommer jag inte vlogga tyvärr, för att då ska jag spela handbolls SM. Och då är jag såhär, hej hej, nu ska vi ha handbollsmatch, nu värmer vi upp. Och så kan jag inte vara på matchen här, för på matchen kommer jag liksom helt klistra med henne, och då vill jag inte ha en kamera. Hej hej, nu vann vi! Hoppningsvis. Nu ska vi spela en timme, alltså det blir väldigt tråkiga vloggar. I helgen ska jag inte vlogga. Men ja, så torsdag tandställningskunna i fredag den här videon. Och sen söndag vlogg från fredagen, fast i en collab med Emmy. Bra ju! Så jag och Filip skulle göra en collab. Alltså många likadana videos och lägga upp dem samtidigt. Jag döpte min till det ultimata vänskapstestet, så vi kom överens om vad vi skulle heta. Han döper den till utmana varandra med frågor. Jag är uppe in på tisdag nästa vecka och jag får ställa till den då att vi skulle lägga upp den. Han är uppe idag, onsdag, 6 dagar innan mig. Jag ska kolla på mig själv, kolla vad jag är så glad jag är och så här vita tänder jag har. Ryska! Det finns länkar såklart till uppe i hörnet. Det ultimata vänskapstestet del 1. Ja, vad är det helt två då? Vilken lång dag, nu är jag hemma. Klockan är 19:34 och alltså. Nu kommer jag ju basically hem från skolan. Jag började liksom 8:30 i morse. Och jag är helt slut. Och ni bara, ja men du fick inte god middag i alla fall. Nej, den åt min syrda. Hon visste inte om att jag skulle ha middag, så det gick jag middag själv. Pasta och kidneybönor. Åh, oh, perfekt. Wow. Bästa jag som inte är veganskt. Hashtag new vegan lifestyle. Jag är helt slut. Jag ska försöka samla lite kraft och sen kanske träna. Jag vet inte.
Jag verkligen, alltså onsdagar brukar vara mina så här chilldagar. Och nu så är det som att jag har flängt från en massa timmar. Och nu ska jag tycka synd om mig själv att äta min mat. Hejdå.